right, välkommen tillbaka. Hallå. Mitt UFO är inte tänt här i bakgrunden. Ursäkta för det. Jag är tillbaka på UFOcraft 2024. Jag är lite besatt av det här med create igen och jag har ju så sjukt många olika create tillägg så jag vet inte var jag ska börja. Så jag har nog klurat ut att jag måste börja med början, grunden, fundamentet. I förra avsnittet så fixade vi den här fina snurranordningen som är en liten visp och en klonk. Och det här vi skapar idag är ett smältsystem och en smoker. Och för det har jag en fan. Jag borde ha en till fan också. Men jag måste testa en sak först innan jag bygger upp allt det här. Kan en nozzle på en fläkt blåsa både lava där och vatten där? Svar nej. En nozzle är tydligen till för att skjuta bort entities. Det vill säga spelare. Woohoo! Items. Oh, jäklar vad den flög. Men även mobs antar jag då. Wow! Men den blåser inte varmluft som det skulle gjort om jag hade haft lava framför. Och nu har du varit tur för dig. Att du inte blev eldad, din lilla axelotten. Åh nej! Så det betyder då att jag måste ha två stycken fans. En som blåser varmluft och en som blåser kallt. Nej. En som smokar och en som blåser lava. Just det. Oh, hur ska jag sköta det? Ja, dels då måste jag ju faktiskt plocka bort en del av träet här. För jag vill inte att det brinner upp. Men i stort sett så skulle vi kunna ha varsin depå där nere. Med fläkt som blåser neråt. En med lava och en med... Alltså det är ju en campfire man blåser smoking på. Behöver jag smoking då? Nej, jag kanske inte behöver det. Det är ju för att göra mat och så tänkte jag. Men man kan lika gärna använda en sån här smoker... Åh, titta mat. En sån här smokerblock från Minecraft. Men om vi nu skulle få igång en fläkt här då. Då borde jag kunna göra så här egentligen. Jag borde också kunna sätta ett glas här istället. Så kan man se att det är lava där. Så det här blir ju inte snyggt. Det här blir ju otroligt fult. Ja, fast det här funkar väl inte om jag har ett block där. Fast ska jag blåsa igenom här? Jag slänger in koppan här. Nej, det blåser inte. Blåser den åt fel håll då? Om man gör så där istället. För om man har snurrat åt fel håll, då sugs det in istället. Nej, det är för att den här sitter i vägen. Då var det rätt håll från början. Åh, hur löser jag det då? Jag vill ha det så här. Oh, jag kanske löste det. Jag satte bara en käft här. Det verkar funka bra. Fan vad nice. Nu har vi en smältmaskin. Kan vi slänga in allting som går att bränna? Kan vi lägga in på den där? Nästa grej jag vill skapa är en typ kobbelmaskin, tror jag. För kobbel kan vi enkelt borra. Och av kobblet sen så kan vi... Ska vi se, vi kan milla den ner till gravel. Och gravel kan vi sifta. Åh, oh, vi kan sifta gravel med brass mesh. Eller zinc mesh. Med brass mesh får vi hela koppar ingås egentligen. Men med zinc mesh får vi nuggets. Annars verkar det vara samma dropp på dem. Så då kommer de pulverisera ner gravlet. Och så får man ut liksom ores av det. Det är ju en senare fråga. Brass är ju någonting jag skulle vilja göra då. Och det kan jag inte göra förrän jag har fått tag på en sån här. En blaze-ugn. Blaze i blazen. Okej, okay, är det där vi ska göra då? Hur långt ifrån i Nether har jag en fortress då? Jag går in och kollar. Ska se, här ser ut som någon bastion. Ja, då får man ta sig väldigt mycket längre bort tror jag. Nether waste, smooth basalt. Men det som är lite brist också är faktiskt mat. Så om vi lugnar oss med att göra brass. Och så fixar vi typ en farm istället. Vi måste göra lim, komma på nu. Det är mycket på gång nu. Okej, okay, så vi måste göra lim och det gör man med deg och lime dye. Och lime dye kan vi hitta i den cyclic-blomman. Men också green dye, precis. Green dye kan vi nog göra av fern också, va? Yes! Och rosebush. Nice! Men, får jag green dye om jag millar en vanlig poppy? Eller måste det vara en buske? Och sköp! Och så! Nej, det blir bara red dye. Jajamän, då vet jag det. Fern hittar vi i de här lite grövre skogarna. Och det säger jag inte nu. Det är någon typ av byggnad där också. Coolt. Det här är ju tjej taiga. Här, ja, men där finns det väl. Vi ska göra en uppfinning till. Och det är en gyrodyne. Det här är en... ett fordon som gör att man kan flyga. Jag har använt den här ett par gånger tidigare. Man måste bara få upp lite fart. Sen kan man faktiskt flyga iväg så här. Och vi ska ner hit. Vi ska till taiga nu. Där nere hade vi rosbuskar också. Ta några sådana. Eller ja, allihopa typ.
Det kanske duger så. Vi provar på det. Oj, kunde jag laga? Eller vad gjorde jag där? 95 repaired. Med rosorna? Eller vad var det? Vad lagar med? Jag vet inte, men nu drar vi i alla fall. Så, suttar in en ros och så vrider på den här. Får jag green dye då? Alltså man drar in ett par stycken kanske. Om det var en viss procent kanske på att få det. 5% chans på green dye! Där fick jag 2. Okej, nice. Då fick jag något i alla fall. Då har vi green dye. Då behöver vi ljusa upp den där. Så då behöver vi white dye och green dye. Då får vi lime dye. Nice, då har vi den. Då har vi färgen klar. Nästa steg är att slänga in wheat i den här och snurra på den. Då kommer vi få wheat flour. Wheat flour och vatten tror jag. Skapa deg. Damn boy, I'm good boy. Och slutligen då för att göra limmet så måste vi ha slime balls. Och det gör vi med deg och lime dye. Så då har vi slime ball här. 3 stycken mau. Och sen är det helt enkelt för att göra superglue så är det de här grejerna. 2 slime balls, iron sheet och iron nugget. Så där har vi den. Fett ös medvetslös. Nu ska vi sätta upp en farm. Och vi kanske kan få vetet och också gå in i om det är farmen jag ska göra först. Är det kobbergeneratorn eller farmen jag ska göra först? Jag vet inte vad jag sa. För nu har jag suttit ett tag och inte pratat. Och tänkt för mig själv. Vi gör farmen först! Vi behöver fler plogar. Klonk! Vi har alltså nu en windmill bearing som kommer snurra den här lilla konstellationen av block. Och det går långsamt, men det behöver inte gå snabbare än så här. Det enda vi behöver för att dra igång det här, det är vatten här under, by the way. Så det enda vi behöver göra för att dra igång det här är 1, 2, 3, 4, 5 till och med harvesters. Så här kommer de göra. De kommer att harvesta alla grejerna här. Och kommer jag nu sätta kister här uppe på de här blocken, då kommer allting läggas också här i kisterna. Men jag skulle lika gärna kunna ha en barrel, eller hur? Nej, för det kommer både frön och seeds, tror jag. Jo, det gör det. Så det jag hoppas på nu, det är att jag kan använda 2 stycken såna här limited oak barrel. Det är från sophisticated storage. De här kan man uppgradera med olika uppgraderingschauffräs som typ att void, då försvinner allting. Det finns magneter och grejer man kan lägga in i det också. Men framförallt så tar de här limited oak barrels bara ihop ett föremål. Så de här kan jag lägga in torch. Oj, det syntes inte. Coolt, man kan lägga in, där va, den syns. Okej, torch syns inte, men den här syns. Så skulle den här nu börja att harvesta en massa, ja men då jäklar känner ni. Då har vi både wheat och seeds där sen. Och det här kommer inte vara snabb. Oj, jag måste limma de här sågarna också. Så där va. Nu sitter de fast i varandra, bra. Jag tror att det funkar med alla storage block som finns. Jag hoppas att det inte måste vara en kista bara. Nu kommer det inte här räcka ända ut i kanten tror jag. Nej, precis. Den tar inte den där. Nu ska vi testa om den här farmen verkligen funkar. För kolla här, nu snurrar det i alla fall. Den ska harvesta här och ja, den snurrar helt enkelt. Så om vi bonemiller upp så här. Så får vi se ifall den äter upp de här grejerna. Nu äter den. Men det läggs inte in där. Ah, vi kanske måste ha en vanlig chest. Ja, det måste vi ha. Eller? Titta. Jo, den plockade ta mig fan upp de här. Men det syns inte i. Så nice. Okej, den kan innehålla 2048 av ett objekt. Det är jävligt mycket. Hur får vi ut det här på ett snyggt sätt nu då? Jo, vi får göra såna här som kysser. Portable storage. Det här är... ett ganska coolt block som gör att när 2 stycken sådana portable storage block möts, då kysser de varandra och så läggs de över i ett annat storage. Och den här delen kan röra sig, den till vänster. Och den andra är liksom till för att den ska plocka ut grejerna, om ni fattar. Så varje gång de kommer nära varandra så kommer den att kyssa. Så i teorin nu så ska det här funka. Då ska det vara portable storage interface som pussas med den storage interfacen. Det kommer åka ut här på ett rullband och sen in i 2 stycken varsin barrels här. Här ligger den ena sidan i. Andra ska komma ut wheat i. Så om det här funkar nu. Ska vi se, det allt är påklistrat där ja. Jag klistrar på så att det sitter fast också ordentligt. En vanlig kista är det på den nu. Och nu borde det funka. Vi testar. Om vi drar igång det här rullerullet. Titta, nu pussas de! De pussas och så kommer det vete här då. Och då ska det läggas in vete i den här. Nu kommer det. Yes! It's funktionering! Yes, very cool! Så allting som... Åh, gud, det kommer strå där också.
I see! Straws kommer att flyga ut här dock. Det kommer att lägga sig där bara. Fjonk! Jag visste inte att det kom strå här. Vad gör man med strå? Man kan ju rep. Man kan ju packed mud. Det är fan bra att veta. Tatami-block! Nej, tack. Canvas. Vet inte riktigt. Daub. Organic. Man kan göra lite grejer ändå med. Lead kan man göra med den. Nice. Bra att veta. Ni ser ju här. Det här blir ju hur bra som helst. Det är en som inte tar där. Det var irriterande. Men annars så ska det funka. Den är ju långsam då, men det behövs inte så jävla snabbt för det här. Och nu kommer inte jag stå liksom och bone meal allting här heller, utan det här kommer ju skötas automatiskt i och med att det åker upp sen, det här. Men det blir bra. Nu pussas det igen och så åker ut grejer där. Perfekt! Men jag måste nog göra en till för just straw, tror jag. Det verkar som att den inte skjuter ut allting innan den åker iväg. Så jag måste nog ha en brass funnel här som skjuter ut hela stackar på en gång. Och brass kan jag fortfarande inte göra för att jag har inga jävla blaze! Man blir förbannad. Men har det här löst matproblemet då? Jag vet inte. Nej, precis. Det är fortfarande wheat kvar här. Ah, ja. Vi kan också använda oss av en sån här. En sprinkler från Cyclic. Den här behöver ha vatten i sig, men det är nog inga problem. Vi har också den... Ah! Från Create redan. Okej, okay, jag hade en sån här på den här förra Pokémon-serien jag körde, men det var inte precis den här. Det här verkar vara en sprinkler som fungerar på riktigt, som bone meal. Sprinkler will spread 100 millibucket of diluted bone meal. Va, är det någonting jag måste göra? Dilute... Ah, I see, okej. Okay. Så man mixar bone meal och vatten, då får man diluted bone meal. Burn. Nej, men då är väl sprinklern från Cyclic lite bättre, för den behöver bara vatten. This only runs while water is inside the internal tank. Fill it with a bucket or pipes. It will water nearby crops, increasing the growing speed. Consumes water source blocks from below. Oh! Multiple sprinklers in the same area do stack. Okej, okay, bra att veta. Då är det ju en sån vi ska göra. Sen, alltså, är det 5x5 också, eller kör det en större area? Och vi skulle kunna ha den typ ovanför här. Jag undrar om man kan sätta den på... Det här, vi måste testa det. Det här är intressant. Om man kan sätta den på ett lövblock med vatten i. Då är det en jävla kompakt sprinkler. Så vi skapar lite clay bricks där. Vi gör en wooden hopper. Och sen gör vi en fluid hopper. Collect and move fluids. Coolt. Åh, det saknas järn. Damn it! Okej, okay, då får vi ta det till en annan gång. Men det där är coolt. Jag har gjort en farm i alla fall. En farm och ett smälteri smälter av. Stoppa mig själv i choklad. Så till nästa gång då borde jag göra en kobbelmaskin då. Som pulveriserar kobben till gravel. Och sen blåser vatten på graveln. Eller stiftar. Vilket var det som gick snabbast egentligen? Vad fick man ut av den här? Zinc mesh. Då får man 5% chans på iron nugget. Men om vi skulle blåsa vatten på den där. Då är det 12% chans på iron nugget. Men skulle man sifta så var det andra grejer man fick också. Det återstår att se vilken som är bäst. Men tills dess, tjingeling! Jag kör en annan gång. Tumma gärna upp videon ifall ni gillar det. Gör så här, tumma upp, ni klickar ner. Tumma upp. Så hörs vi imorgon något helt annat. Hej då!